Och då kommer vi bland annat att tala fotboll med Thomas Boström. Välkommen hit. Tack så mycket. Och jag är också på väldigt bra humör. Jag kan inte riktigt förstå varför. Jag är ingen riktig själv, men jag är på ett enormt bra humör. Ja. Det är bra. Mm. Det har jag lärt mig en grej, att när man mår bra ska man inte ifrågasätta det, utan man ska bara må bra. Alltså det handlar mer om kemiska substanser än att det, liksom, det har gått bra eller dåligt i livet. Du tog droger i morse? Nej, men det är liksom kemiska substanser, inte det heller.